Ja, vi sitter här med Jon Knuts på bussen på väg hemifrån Oskarshamn. Precis passerat Söderköping. Vad säger du om matchen? En bra bortamatch tycker jag vi gör. De får inte speciellt många farliga chanser och sen har vi målskyttar som kan nypa dit lägen när de får dem. Bland annat Jesper. Vad bra. Det var en skön seger idag, eller hur? Absolut. Jag tycker vi har spelat bra en 3-4 matcher på slutet. Men inte fått den utdelningen vi förtjänar. Men idag tycker jag vi fick det och vi gör det. Vi har som sagt en bra bortamatch. Men imorgon är det ju viktiga grejer på gång och du är ju en av de travintresserade hockeyspelarna. Vad har du för jackpot-spik att ge alla till imorgon? Nej, men som sagt, när det är jackpot då går man inte ut med sådana grejer. Utan det håller vi för oss i gruppen. Vi är en intern kärna här som snackar trav och det går inte ut lokalt. Okay. Det är så vi jobbar. Kan du ge något drag i alla fall då? Ja, men jag tycker när gulddivisionen är väldigt öppen. Där har jag ju min Jana Timboko, tycker jag, värd att passas. Okej, okay. Intressant. Bra, då hoppas vi att vi ses på onsdag igen då mot Södertälje. Det vet du.